Hey guys. Wow! Shit! A fucking yes. Shark. Men behöver man inte lägga haj i mjölk ett dygn eller sånt där? För att det är så jävla bittert kött, är det inte det? Nej, haj går att käka just så där, men man får ju lite ammoniasmak om den inte är friterad. Friterad är en vacker. Jättevacker. Det är, en shark, det är nästan som att du skulle vilja liksom... Fan vad sjukt, du har fått en haj i nätet. Det är ju ett tecken på att vi satt nätet rätt, jag och Cruz, från dag ett eller dag två. Nej, men det blir man ju glad för. Gud, den ser så len ut. Jag vill inte ta på mig. Ja, den är tvärtom. Bra så. Då är den len. Ja, just det. Andra hållet. Mot ett toksträv. Det här är alltså... Det här är kanske liksom jordens mest fulländade varelse. På alla sätt. De har ju funnits sedan prehistoric times liksom. Här ska man ha respekt för den här rackaren. Ha, in your face. Vi har fångat så mycket fisk sista dagarna. Och i Lag Syd, när jag var där, så fick jag så jävla mycket skit på fisket. Så att, ja, jag blev jätteglad. Jävlar, en haj jävla, alltså. Fan.